Yeah. Hej hej och välkomna backstage. Idag så kommer förbandet Diaz och FH Vikings spela. Och sen så är det final i svensk toppen nästa. Och sen så är det Daniel Adams Ray som är huvudakten. Och så är det dansbandet Chiquitas som spelar i Stadsparken. Hallå Borås! Välkomna till ännu en underbar sommartorsdag. Och ser att solen lyser lite vackert på er och det är precis så det ska vara när det är sån här superfest i Borås. Vet ni vad? Klockan är 7 och det är äntligen dags för mig att få presentera ett band som nu gör comeback efter en tidsturnerande runt om i Norden. Äntligen tillbaks här i stan. Dags för sanslöst sväng med ett av Sjuhärads mest unika liveband faktiskt. Afropop med svensk touch, det har aldrig låtit bättre. En varm applåd Borås, här är Afro Vikings! Oh!
spänt nu. Hur är det? Jo tack, det är än så länge. Ja, jag har vi kommer också börja 3 minuter över 8. Vad gör man i radioteam? Klockan nu är 46. Svensktoppen nästan. Mina vänner, är det äntligen dags för final i Sveriges Radios rikstäckande tävling Svensktoppen nästa. Vi här i Borås och Sjuhärad ska nu inom 45 minuter vaska fram den allra bästa låten som ska representera oss i Linköping. Vi kör igång den här finalen direkt. Vi tar in jury! Här kommer hon. Jurys ständiga ordförande Karin Bolin Därne. Musikjournalist, musiker, DJ, programledare, producent på Sveriges Radio, tekniker på Sveriges Radio. Hon har gjort det mesta och hon är stenhård i sina bedömningar. Speciellt ikväll. Vid sin sida har hon Frida Appelqvist, showartist sedan en väldigt massa år tillbaks. Har stått på den här scenen, har vunnit, har varit här en väldigt massa gånger och vid sin sida står ytterligare en superveteran. Vi känner igen henne, Malin Wendegren, Malin Marie. Ni har säkert hört hennes låta på radio, hon är artist och låtskrivare hon med och har också stått på den här scenen en väldigt massa gånger faktiskt. Så det här är ingen man tar sig förbi direkt enkelt. Nu ska de ut bland publiken och skärskåda dagens deltagare. Med det så kör vi igång låt nummer 1. De tog publiken och juryn med stormen klev ut på den här stora scenen. Och juryns vinnarmotivering lät som följer. Med en låt vars innehåll ligger både nödvändigt och rätt i tiden. Ett kärleksfullt budskap och en riktigt skön refräng framfört av 2 starka och klart lysande individer. Mina vänner i publiken, en stor och varm applåd. Bidrag nummer 1, Mitt land med Antoine och Tora. Den rafflande Sjuhäradsfinalen av Svensktoppen nästa. Och här på scen bredvid mig har vi bidrag nummer 2, Mackan en Matthew med låten Allt som vi var. Som vann, kammade hem deltävling nummer 2. Jurys motivering lät då så här. En perfekt poppärla med en originell och äkta känsla. En mysig låt som en i juryn vill hångla till. Med stor närvaro på scenen där artisterna ser ut att älska låten. De sjunger, vi får väl se om det leder till något bra. Och det har det gjort. Mina vänner i publiken, en varm applåd bidrag 2, Mackan & Matthew med Allt som vi var!
den tredje och sista av bidragen här ikväll. Emily och Agnes som vann här för bara en vecka sedan. Och då hände det som kan ske, nämligen att publiken och juryn tycker olika. Och då är det publiken som vinner. Juryns nominering ska säga lät så här. Ett genomarbetat bidrag med charm och elegans och bra scennärvaro där coola röster förflyttar oss till en svunnen tid då svänget var viktigast och attityden rivig. En varm applåd på oss. Här är bidrag nummer 3. Don't know what to feel med Emily och Agnes. All that I'm
står här och tjatar, va? Nu är det dags, för vi har ett resultat. Och det är med varm hand som jag nu lämnar över ordet till juryns ordförande, Karin Bolin Dernby. Fantastiska kvällar har vi upplevt. Det här är en kväll som är fylld av nerver, talang och vansinnigt mycket vilja. Det har varit underbart att få se er allihopa. Tack så hemskt mycket för att vi har fått lov att uppleva era bidrag. Vinnaren kväll har framfört ett bidrag som hade varit det där perfekta soundtracket till den där lyckligaste scenen i en klassisk svensk sommarrulle. De framför låten lika luftigt lätt, men ändå med en sån här självklar styrka som bara kan komma inifrån. De är på väg, och nu handlar det inte om var de är nu, utan vart de ska. Vinnare utav talangjakten Svensktoppen nästa 2016 är Matthew McCann! Jag tyckte man kunde känna lite snabbare den här gången. Jag kände ganska tidigt att det här kan vara vi. Och jag tyckte motiveringen stämde den här gången också. Man blev fett glad när man hörde att det här är en bra låt. Alltså. Så sjuk känsla. Var ni beredda på det? Alltså, ja. Jag tror faktiskt jag var lite beredd. Jag kände att vi satte det så himla snyggt här. Alltså, allt satt så himla gott tajmat i bandet idag. Och det kändes, vi hade så kul på scenen. Speciellt det här jämmet, alltså, vi hade så fruktansvärt jävla kul. Och då kände jag att det här kan, bara för det kan nästan gå om på glädje liksom. Så att, ja, typ det kände jag. Jag stod och sa till dig, du stod och gäspade här innan och så frågade jag, är du trött? Alltså det där är faktiskt ett jättetydligt nervöst syndrom som man har. Det är inte alls det jag var. Jag var så jävla hypad bara, typ, och blir det gäspning, det är såhär antiklimax. Hur blir det nu då? Blir det några gäspar ikväll? Nu ska vi ju köra fort som tusan. Ses på stan. Ja, som han sa, vi kör riktigt fort ikväll. Lycka till då i Det har blivit tid. Klockan har slagit 9. Det är torsdag kväll i Borås. Vi vet vad det betyder. Det är dags att sätta igång den här festen på allvar. Låt mig få presentera artister som har vunnit Grammis, P3 Guld, Rockbjörnar, MTV, bla bla bla. Alla har vunnit allting. Man kan ha det fullt hemma i hyllorna med plaketter. Plats på scen. En stor och varm applåd. We'll be right back.
Tack för det sjukt varma välkomnandet. Det fanns, eller det finns, en person som välkomnade mig på ett alldeles speciellt sätt till Sverige. Flyttade hit 97-98. Jag skulle vilja ge sån stor jävla fet kärlek till min number one homie från en annan homie. Petter Alexis Askegren! Borås, vad händer? Eftersom ni håller på med hiphopen då, så upp en hand i luften allihopa här ute. Ni längst där bak också på trappan där borta bakom det här gröna taket. Upp med den! Våga hålla upp handen i luften, Borås! Petter. Yes. Kan du hålla om mig eller? Oh! Yeah! Aha. Men jag kan se alla förändringar, det vill säga problem. Frågorna får mer än medan flera, de får mindre. Folk kan sluta bry sig så länge de har sin grej. Kalla fakta till samhällstumör. Jag kan inte blunda för det här, för det är sanningen ni hör. Jag förlorar våran själ någonstans på färden. Tappar konceptet av vårt fel bild av världen. Känner ni kärlek ikväll, Borås? Känner ni där uppe i fönstret kärlek ikväll? Kom igen!